Vad är för bit med André och Henning? Topp 6! Ja, det är topp 6 voices! Men Lars, titta då. Fuck. Så är jag. Äntligen. Då vart vi av med Lars och de där jävla noosen. Vi får det feta pipelines idag faktiskt. Det måste vi väl vinka på de där noosen också. Lars, så kommer man inte känna dem. Ja, Wilhelm. You're killing it. Som sagt, ramla inte jättestor stiften. Det är båda bra. Bra start på dagen, jag har inte ramlat den enda gången. Lambeck, ja. Nu är det dags. Värmas Larsa vinner! Nej! Du får ställa upp texten så jag får ta bort. Nu ska jag stå. Ska jag slå upp i VM eller? Ska jag det? Säg det bara, ska jag slå upp i VM? Nej! Vad fan hände? Han är på backen! Antagligen tryckte du inte tillräckligt. Det är alltid felet. Ja, det hörs då. Dennis, jag har nya skidor. Han måste ha ett race nu. Jag ska... Okay. Oh! Oh, 360 pipeline. Nej. Jag missade filma din backflip på sista. Sorry alltså. Synd. Du får göra den igen. Det var riktigt fel. Hej Lars! Hej! Hur gick det att åka skidor? Det började otroligt skakigt, som jag trodde också. Jag sa till samma 38 gånger, som ni kom ihåg igår. Rävla bara typ 7. Ja. Så det är ett plus. Du är 31 plus. Ifrån, du inser att du måste göra straff. Ja. 31 armhörning. Hur många gånger tror du Lars ramlade idag i backen? 6. 7. Nej, det var 7. Nej, kör då. Den! 32! Ja, men det gick faktiskt bra tyckte jag. Jag kände mig stabilare än vad jag trodde. Mycket plogning, jag var rädd, jag var nervös. Martin sa att jag såg ut som en 45-årig mamma. Det tar jag. På slutet av dagen kanske jag var 36. Ja. Jag kände mig mer självsäker i alla fall. Det var kul, det var jävligt roligt. Trots att vädret var värdelöst. Jag har ju faktiskt en present till dig. Det är en presentpåse. Dagens ros. Varför är det en bil? Dagens ros, va? Tack! För en bra insats. Lars, är du rosenrasande? Är du arg? Jag är rosenrasande! Och backa mig jävligt roligt. Vad roligt jag trodde. Vilket är viktigt. Att ha kul. Ha kul där ute. Stay in school. Do drugs. Nej. Det är mitt, min quote till alla. Twitch.tv/TheDubmaster1212. Link i beskrivningen. Ja, Theo. Theo är in på ICA igen. Och den här jävla obojen som tjejerna ska hela tiden. Ja, man skulle ju nästan kunna tro att han håller på att gå in bara för att det är kul. Han tycker bara om att handla. Vi har vår glasskasse. Ja, precis. Vi har ju en hel pappkasse dedikerad till glass faktiskt. Så den är jättetom. Och snackar om. Den är full. Med glass. Glasskasse. Ja. Ah, jag tar den. Glasskasse. Där har vi den. Glasskasse. Jajamensan, det är bara stora. Ja, det här är en joy det här. Det här är tungt. Ja, ni kan få ta det med alla dina muskler, Hampus. Tack. Jag vet inte om det är en komplimang eller om det är fucking bra. Ja, det vet jag faktiskt inte.
bland björnarna. Alltså mitt ben har gått av. Ja, det var fint. Det var graciöst. Nej, på riktigt. Vänta, jag kommer. Vet du vad jag påminner om? Scenen från Ronja Rövardotter. De fastnar med benet i. Jag kommer. Hjälp mig då. Varför då? Jag känner ju sin fast. Det är ett trä här. Du får lyfta på trädet. För fan. Jag älskar den här vinkeln. Det är ju smickrande. Häng med på vårt fotoäventyr. Det blir kul. Kom. Kul för Martin som ska redigera det här sen. Så. Vad söt. Vem skulle supa ner ikväll då? Martin. Men han dricker ju bara sin gin. Men det är fett gott! Vem skulle du helst fastna i skogen med där? De som är här. Oj. Ja, Lasse är ju inte tyvärr jättepraktiskt lagd. Va? Lamberg. Känner inte han som att han hade haft koll på läget? Jag ställer coolare med alla. Jag tror Dennis. Tror du Dennis är bra? Ja, jag tror han hade hållit sig lugn. Vänta, vad hon skojat det? Det såg jättebra ut. Norge tar VM-guld i stafett för... Ja, Vilma, vad gör vi nu då? Du är jättesnabb! Nu då, är du redo? Nej, nej! Vad fan, det var jättedåligt. Så hjälpligt farligt. Det är massa löv på min pizza! Det är löv på den också! Det här är konstigt. Det kommer Lammel, det kommer. Här ja! Oj, oj, oj! Man greppar rumpan lite! Hur var skogspromenaden? Den var mysig. Den var mysig. Ja. Men vad vill ni prata om då? Pulsade upp för berg och snö och... Ja, 700 meter över havet. Ja. Vi drack lite varm choklad. Det där var lögn. Vi drack ingen varm choklad alls med den här resan. Varför så ville man det då? För att jag ville det. Ja, men det ska låta bra. Vi drack varm choklad. Skitsamma, kan vi klippa till det viktigaste nu? Topp 6! Jag har en topp 6 boys nu! Vilma, topp 6 boys i huset. Då skulle jag ändå säga att Martin är nummer 1. Nummer 1! Det var för att stå här nu. Man fick ju komma hit. Ja, ah, okej. Okay. Så du utbyter mig för huset, jag hör dig. Nu får du vara lite rolig. Ja, men vad ska jag säga då? Men säg något sjukt. Men vad händer du sista kvällen här då? Ja. Vi ska ju supa Martin under bordet. Ja, det var vårt mål. Det går sådär. Oj, drink och klubb. Fick jag inte mer än så här? Nu är det heta stolen. Va? Är du singel? Tydligen. Vi drar då. Nu vill vi höra dina topp. Två tjejer eller vad? Ja, vem ska ta en shot? Du. Var det får eller vill man, jag vet inte. Vad är det för beef mellan dig och Henning? Vad är det för beef mellan dig och Henning? Har vi beef? Har han sagt något? Vill han slåss? Vi har bra sparkar, ingen fara.